Ja, så här på brottsoffrens dag så tänkte vi sätta fokus på det som väldigt, väldigt många drabbas av, nämligen bedrägerier. Utvecklingen talar sitt tydliga språk, minst sagt. Ja, det gör ju det. Vi ser här att allt fler utsätts, och inte minst är det ju äldre som vi har rapporterat mycket om som blir av med sina besparingar. Välkommen hit, Lotta Maritsson från Polisens nationella bedrägericentrum och ansvarig minister, civilminister Erik Slottner. Tack så mycket. Välkommen. Först reaktionen från er båda kanske när ni ser den här utvecklingen. Vad säger du? Ja, den här utvecklingen är ju inte någonting vi önskar såklart. En ökning förra året med 22% mot föregående år är inte alls den utveckling vi vill se. Mm. Men med de digitala brotten så kan man begå väldigt många brott på väldigt kort tid, och det är väl det vi ser ett resultat av här. Vad tänker du? 22% upp? Ja, bedrövligt. Det här är ju en otroligt hjärtskärande typ av brottslighet som engagerar och berör väldigt många människor. Och jag är väldigt, kan säga, glad över, jag tycker det är väldigt bra att det sätts mycket fokus på den här brottsligheten. Det har det ju gjort nu ett antal år, och många äldre som verkligen berättar om hur lurade de har blivit, hur kränkta de känner sig och hur förnedrade de känner sig. Jag förstår verkligen det. Du är inne lite på att det är den digitala brottslingen här. Men vad är brottsligheten? Men vad är det som gör att det ökar så mycket? Det som har ökat mest förra året, eller en av de som har ökat mest förra året, det är kortbedrägerier, som är en ganska stor del av de anmälda brotten. Och här är ju man stjäl kortuppgifter, man använder kortuppgifter, och det gör man ju liksom internationellt. Det här är ingen brottslighet som bara är i Sverige, utan det här är en internationell brottslighet som vi också har här i Sverige. Vi tillsammans med många andra länder i Europa har stora problem med de här. Mm. Borde vi ha kunnat förutse det bättre? Man har ju försökt jobba till exempel med kortbedrägerierna genom europeisk lagstiftning. Att man har begärt att du ska legitimera dig en gång extra när du gör ett köp på nätet till exempel. Den här brottsligheten utvecklas hela tiden. När man sätter upp sådana hinder så hittar brottslingarna nya vägar efter ett tag. Och det är väl det de har gjort här just nu. Men det är inte bara kortbedrägerierna som har ökat. Vi har ju även de som drabbar många äldre, till exempel telefonbedrägerier, som också ökade med 36% förra året, som är jättemycket. Det var väldigt mycket fokus på det, inte minst den senaste tiden. Skulle du säga att det finns något stöd för de många äldre som drabbas här? Många blir av med sina livsbesparingar. Många som drabbas av det här mår väldigt dåligt. I vissa fall så kanske man helt stänger in sig. Och det är fruktansvärt att vi utsätter våra äldre för den typen av sista tid i livet faktiskt. Fruktansvärt. Många blir av med sina besparingar och många vågar inte lita på någonting efteråt. Och som civilminister, tycker du att det görs tillräckligt för de här brottsoffren som ju blir, som vi ser på statistiken, allt fler? Det är ju svårt att svara ja på den frågan. Nu är det ju utifrån flera ministrars ansvarsområden så tar vi nu an den här frågan med väldigt många olika åtgärder. På mitt bord ligger digitalisering och konsumentfrågor. Och vi ska nu hålla på att utveckla en e-legitimation som ska hålla en högre säkerhetsnivå än de legitimationer vi har idag, framförallt BankID. Och det kommer vara en statlig myndighet som utfärdar och står för grundidentifieringen. Det hoppas vi kommer göra ID-kapningar svårare och identitetskapande brottslighet på nätet svårare. Sen kommer jag samla till mig också konsumentorganisationerna inom kort för att höra, har de några tankar och inspel hur vi kan försvåra bedrägerier. Jag har gett ett särskilt uppdrag till Post- och telestyrelsen som just ska titta på typen av bedrägerier som sker via elektronisk kommunikation, sms och telefoner, och där man manipulerar telefoner, ringer från Marbella, södra Spanien, men det ser ut som om det är svenskt nummer och en bankkontakt som ringer och ska då lura av den äldre på pengar. Men sen har vi också på lite andra områden där vi nu ska ha en särskild straffkategori som gör att riktar man in sin brottslighet just mot äldre så blir straffet hårdare. Jag tycker det är väldigt bra. Vi ser också nu över möjligheten att inte vara lika öppna med vilka personuppgifter vi lägger ut på nätet, som också förenklar brottslingar att hitta offer. Så vi gör fler åtgärder nu, men det är svårt att säga att vi gör tillräckligt. Vi kommer behöva göra mer. Som polis, när du hör de här förslagen, tror du att det kan vara något? Jag tycker att det är väldigt bra förslag, och det här är ju några av de områden som vi har pekat på som möjliggör mycket av de bedrägerier som vi ser idag. Är det för enkelt? Alltså, på ett sätt är det ju väldigt praktiskt och lätt för oss alla att föra över pengar. Det behövs ett bank-ID, så är det klart. Är det för lätt?
Ur våran aspekt så är det för lätt idag. Man har bara tittat på att man ska ha snabba, enkla tjänster som är digitala. Man har glömt säkerheten och man har glömt hur vi människor agerar när vi är digitalt. Så vi får ställa in oss på att det blir krångligare att göra bankaffärer då? Ja, men jag tror inte vi behöver krångla till det för mycket, utan det handlar om att sätta upp spärrar. Märker man plötsligt att från ett konto till ett annat överförs nu ovanligt mycket pengar, där det kanske aldrig tidigare förs över pengar, ja, men ska vi då ha en spärr i systemet? Det handlar ju inte om att det ska bli svårt för mig att swisha över någon hundralapp till min kollega som har köpt lunch till mig idag exempelvis. Det är inte den typen av transaktioner vi vill åt. Men alltså, bankerna måste ta nu ett mycket större ansvar än vad de har gjort hittills. Och det är också därför som regeringen förra veckan tillkallade sig banksektorn för att se vad kan de göra, vilket ansvar känner de. Och jag vet att bankerna har själva sagt att de behöver ta ett större ansvar. Så det ser vi också fram nu emot lite längre fram i vår här. Att de kan sätta upp olika typer av spärrsystem och hinder som gör den här typen av brottslighet svårare. Men om man ser på den här kurvan då som vi såg, så kan nog många känna att ja, det är så dags. Det här borde ha varit gjort för flera år sedan med tanke på hur utvecklingen har sett ut, att de här spärrarna har, varför har det inte blivit mer? Ja, men det kan man ju, när regeringen fortfarande är ganska ny. Jag tycker under det här dryga året vi har suttit så har vi ändå gjort väldigt mycket på det här området. Jag vet, jag var äldreborgarråd i Stockholm också, kommunpolitiker förra mandatperioden. Där vet jag också att man på kommunal nivå kan göra en del genom att kontakta civilsamhällesorganisationer. Vi hade samarbete med polisen i Stockholm då, där vi skickade ut ett brev till alla personer över en viss åldersgrupp där man beskrev så här gör det för att bäst hantera eller förebyggare mot bedrägerier. Så man kan göra saker och ting på väldigt många olika nivåer. Mm. Men ökningen har ju sett, som vi ser, över flera regeringar här. En uppåtgående trend ändå. Ja. Mm. Nej, men jag säger, det har inte gjorts tillräckligt. Jag tycker den här frågan belyser för lite. Men nu har jag ändå gått samvete för att vilja säga att den regering som nu sitter, så gör vi väldigt mycket från många olika ministrars håll för att komma åt den här brottsligheten. Men du pratade om straff där också, men det är ju så att 10% ungefär bara av de här anmälningarna ju leder till åtal. Väldigt många läggs ner. Hur ser ni på det? Dels så kan ju en bedragare begå väldigt många brott. Vi kan prata hundratals brott på väldigt kort tid. Och då för att liksom effektivisera också utredningsarbete så kan man inte gå igen utreda alla, utan då tar man en mindre del. Men vi ser ju också att det här är ju liksom en internationell brottslighet. Den är gränsöverskridande. Så vi jobbar jättemycket för att öka den internationella samverkan kring utredningar. Och där är ju jätteviktigt att vi får in polisanmälningar så att vi kan använda det och hjälpa till i de kanske utredningar som sker i andra länder. Till exempel häromdagen så gick det ut en nyhet om att man har stängt ner en ransomware-plattform. Och det var ju en samverkan mellan 9 länder i Europa som gjorde att man kunde till slut gripa några och också stänga av och också beslagta faktiskt bitcoin-plånböcker och sådär. Mm. Men har ni de verktyg, resurser, kompetens som behövs? 235 000 anmälda brott. Vi kommer inte hinna och har inte ens, det är inte ens försvarbart att utreda varje brott. Vi måste jobba både med utredning och med andra brottsförebyggande åtgärder som gör att man inte utsätts lika mycket. Några av de förslagen som ligger på bordet är välkomna. Vi behöver också andra frivilliga åtgärder från civilsamhället att göra annorlunda. Samtidigt som brottsoffer så det behövs ju anmälas för att det ska upp i statistiken och man ska se och sätta ljuset på hur stort problemet är. Men som brottsoffer då kan man kanske få en känsla av att det här leder ändå inte till någonting. Så hur ska man uppmana människor att agera om man ändå blir utsatt? Men lite som jag sa, alltså vi behöver polisanmälningarna för att kunna också se hela brottsligheten men också kunna använda den informationen. Så även om ett enskilt ärende blir nedlagt här i Sverige så används informationen i vår kommunikation med de andra länderna så att vi kan hitta gemensamma
gemensam brottslighet som vi kan agera tillsammans mot. Men det kan vara en klen tröst för den som blir utsatt där och då. Ja. Men politikerna ser inte heller om man inte polisanmäler, så att det behövs också. Mm. Sen är det nu ett stort arbete att ge myndigheter, alltså brottsförebyggande myndigheter, mycket större möjlighet att dela information mellan varandra. Vi har otroligt mycket sekretessregler som hindrar informations- och datadelning mellan myndighet och mellan olika nivåer inom offentlig förvaltning. Kan vi öka den här mängden så kommer det också vara lättare att förebygga arbetet. Och jag var här för ganska exakt ett år som var i den här studien och pratade om AI. Och här är det typiskt en sån här användningsområde, hur vi kan använda AI, olika AI-system för att upptäcka avvikande beteendemönster, för att se hur data interagerar med varandra och därmed kan upptäcka olika varningssignaler. Så det här är ett bra exempel, tycker jag, där vi kan se hur vi också kan använda AI i ett brottsförebyggande syfte. Din regering har ju kommit med väldigt många förslag hur man ska komma åt brottsligheten, brottslingarna. Har ni i detta arbete glömt bort brottsoffren? Nej, det tycker inte jag. Alltså, genom att komma åt brottslingarna så tänker vi också på brottsoffren. Det är ju kanske en av de starkaste upprättelserna, skulle jag säga, för brottsoffer, att gärningspersonen blir fast och får sitt straff. Jag tycker det är otroligt viktigt för brottsoffret. Men det viktigaste för alla som drabbas av det här är att vi får ner den här typen av brottslighet, så att äldre personer känner sig trygga när de är på nätet och pratar i telefon och öppnar dörren när det plingar på dörren. Vi tackar er båda två för att ni gästade Nyhetsmorgon. Tack. Tack för det.